You got skills. You got skills, bring it on. Let us get up on the mic and start to spit up on these songs. All these cats in this bitch think they look wicked strong. Don't be afraid to let them know that you overmatched. You got skills, bring it on. Let us get up on the mic and start to spit up on these songs. All these cats in this bitch think they look wicked strong. Don't be afraid to let them know that you overmatched. I'm that lyricist, doc. What I done changed, doc. Put that finger in your ear to make it freak. Emotions are huge during the teenage years. You fall in love for the first time. You feel attraction, anger, and longing like never before. This is because the brain's reward system is extremely active, so that we will dare to try the many new things that make up adult life. And what I like to tell adults is that the bad news is that nothing will ever feel as good to them for the rest of their lives as it did when they were a young teenager, because they don't have as much dopamine activity going on in the experience of reward as adolescents do. One way to think about it is that rewarding things feel good throughout the whole lifespan, but they feel really good during adolescence. Unfortunately, these positive feelings aren't alone in the teenage brain. Just as you can feel great joy, you can feel terribly hurt if excluded and start doubting your self-worth. Oddly enough, even though we're doing better than ever, the number of depressed young people is growing. Problemen med ångest och depression hos framförallt tonårsflickor är ett enormt stort problem som har folkhälsodignitet. Det är ungefär 30% av alla tonårsflickor som själva skattar och upplever att de har symptom på ångest och depression. Och det här är ingenting som går över för alla i tonåren, utan tvärtom så är det här återkommande problem ofta som följer med längre fram i livet. 在我的临床工作当中，也越来越多的发现，儿童青少年的心理健康的问题呈上升的这样的一个趋势。 再加上中国的文化和中国的特殊的一些政策，比如说独生子女，比如说留守儿童，比如说一些学习的压力，情绪问题呢，主要是焦虑、抑郁、强迫，还有一些恐惧，甚至还要包括一些严重的自杀的问题。Tonåringar är också mer känsliga än vad vuxna är för vad andra människor tycker. Och det har lite grann ihop med det här med främre delen av hjärnans mognad. Att det kan väcka väldigt starka känslor att inte känna sig som en del i gruppen. Ångest som handlar om sociala relationer, om att man blir orolig för hur kompisarna uppfattar en. Man kanske är rädd för att prata i klassen eller prata inför publik eller rädd att gå på fest och sådär. Det kommer ofta i tonåren och tillsammans med nedstämdhetsproblem. Många, särskilt tonårskvinnor, jäst, jämfej, bortse kroppsstorlek. Så i att kontrollera mat, dåligt synsstörningar. 还有由于学习的压力出现严重的大量的睡眠障碍，所以这些问题呢是同样在中国跟西方国家是一样共同存在的一个共同的问题。How a modern teenager feels today is also decided by a huge global friend, one that has enormous influence on all parts of teenage life. Internet, with blogs and social networks like Facebook. Jag är en väldigt pro att Facebooka och att Twittra och sånt, för att jag har fått så himla mycket igenom det. Alltså min blogg gjorde så att jag fick alla jobb jag har nu. Jag hittar kompisar helt enkelt, och det låter ganska sorgligt, men man gör det. Däremot så tror jag också att det är en ganska farlig grej, för Facebook är ju ärligt talat väldigt liksom, men det är ju typ ett skådespel. Alltså alla skriver ju bara liksom de mest intressanta grejerna och de mest roliga grejerna. Och det tänkte jag också på då, att det liksom kan vara väldigt stressande, för att alla kan ju kolla upp en nu. Alltså, man kan liksom inte längre
hitta på saker om sig själv längre. Man kan inte så här, låtsas gilla det och det bandet. Man kan inte låtsas att man, jo men jag hänger med den och jo men jag har en pojkvän och jo vi har varit tillsammans jättelänge. Och, alltså det är väldigt svårt att så här, försöka bli populär som man kunde bli förut. Det går inte nu längre. Och sen framförallt så är det också jättehemskt att alltså just den här stressen över att man måste vara lyckad. Länge har föräldrar och i skolan så har man fått lära sig att man ska ge positiv förstärkning. Och man ska uppmuntra barn till att vara duktiga och ge dem mycket beröm när de lyckas. Man uppmuntrar mycket sport och tävling. Men det här har en slags baksida, för i det ligger dolt att min självkänsla baseras på prestation. Eller på utseende, eller på hur duktig jag är i någonting särskilt. Och om jag då någon gång i livet skulle få med om att det här kanske inte gick så bra, då är jag ju extra känslig för att hamna i depression. För då har jag inte en känsla av att jag duger som jag är utan att prestera. För att må bra innebär inte att alltid känna sig glad, utan det innebär att kunna känna sorg och kunna känna ilska. Och kunna gå in och ut i olika känslor. Och det här är extra svårt precis i tonåren. Därför att då är hela den delen av hjärnan som styr känslolivet extra påkopplad kan man säga. Så att känslorna upplevs mycket starkare. Feelings like anger at being tripped up in a match are magnified during the teenage years. As are tender feelings for a pet. Känslor är en slags information till oss om omgivningen. Om vi upplever rädsla i mötet med en annan person så är det en slags information som gör att vi beter oss på ett särskilt sätt. Men sen just i tonåren då så blir ju känslorna av en sån stark intensitet. Så det är ju inte säkert att det beteendet som kopplas till den här starka känslan blir så funktionellt alla gånger.